gott folk och gott och varmt välkomna till mitt nya kontor! Rackars bananer, ser inte flådigt ut. Jag tycker det är riktigt rackars fint ut. Jag har jobbat på det här i säkert en dag och nu är jag färdig. Jag tänker så här, jag tycker att vi firar det här underbart vackra nya kontoret med att spela Roblox Block Surfers. Ni vet, Train Surfers, det är ju ett... Det är ju ett spel som är väldigt populärt i mobilen när man springer runt på tåg och grejer. Och nu har jag sett att de har släppt exakt samma rackarns spel, fast i Roblox såklart. Det är det som är så fint med Roblox, att de släpper liknande varianter, fast i Roblox-varianten. Okej, vi kör igång direkt här. Vänta, jag var inte riktigt med på vad som hände där, okej? Jag var inte som förberedd på det där. Okej, double XP, yara, play. Vi måste tänka här nu, press and key. Just det är så här är. Vi är den där figuren. Jag vet inte varför vi inte får vara oss själva. Det verkar som att vi är någon annan gubbe idag, tydligen. Men vi ska bli jagade av den här polisen. Så vi kör igång och försöker springa ifrån honom. Skynda! Ah, okej! Okay. Just det är så här är. Ska man försöka fånga alla pengar. Hopp, hoppa! Vänta, hur snurrar man? Ah! Så där gör man kullerbyttar. Trycker man neråt så gör man kullerbyttar. Okej! Okay. Vi hoppar! Åh nej, han är bakom oss va? Vänta nu! Och så hoppar vi så. Okej, okay. Det är ju som så här va? Att om polisen får tag på en... Då åker vi in i finkan. Och man vill inte åka in i fängelse, förstår ni. För det är inte bra att vara i fängelset. Det kan jag rekommendera alla att åka inte in i fängelset. För då kan det blir bara trubbel då. Dock så tror jag inte att man åker in i fängelset av att springa på ett tågräls i Roblox. Det vore ju lite konstigt faktiskt. Oh, vad gör den där magneten för någonting? Vad gör den för någonting? Jo, är det inte så att magneten drar till sig alla pengar runt om? Ja, exakt. Woho! Åh, vi fick värsta bonusen! Underbart! Okej, woho! Stöv en kullerbytta, snyggt. Vi är alltså uppe i 190, 200 kronor är vi uppe i, mina vänner! Underbart! Okej, vi fortsätter att springa. Jag ska försöka få så mycket som möjligt. Så jag tror att ju mer vi springer, ju mer vi tjänar pengar, desto bättre grejer kan vi köpa också. Det här var faktiskt väldigt väl gjort spel i Roblox. Det är inte vissa spel som är gjorda i Roblox. Det känner man så här, det här var inte så jätte... Wow, det kommer tåg där! Wow, det kommer rätt till! Okej, tågen kommer precis där alla pengarna är. Det är inte så jätteotippat. Snart uppe på 300 kronor, underbart. Så tar vi den där. Snyggt! Vi köttar på så gott det går. Okej. Nice. Så, mitt kontor är bakom. Jag ville få det lite färgglatt, jag ville få det lite fint. Jag ville få det lite mer personligt. Jag har haft lite olika bakgrunder. Oops, där kommer det tåg. Jag har haft lite olika bakgrunder från, till och från. Det vet ju ni som har hängt med på min kanal. Tommy, tänk vad du gör. Håller på att prata strunt hela tiden. Men den här måste jag säga, den här bakgrunden, den gillar jag verkligen. Jag gillar den verkligen, det gör jag. Så just nu kommer jag alltså inte ha någon green screen. Oh, vad är det där för någonting? Wow, rackarns! Vad bra det gick. Wow. Kolla vad högt jag hoppar. Kan jag hoppa över till andra? Nej, snurra. Okej, nu är det mycket pengar här. Väldigt mycket pengar. Och så tar vi den med. Drapp. Snyggt. Och som jag sa i början av videon, ni får jättegärna lämna en kommentar där ni berättar vad ni tycker om bakgrunden. Wow. Såg ut som att jag gled fram, att det hade skridskor på mig nästan. Alltså jag har inte dött en enda gång hittills. Jag måste vara typ halv pro på det här. Det laggar. Tur. Jag vet, nu kommer det säkert vara någon av er som har typ 1 miljard i high score på det här spelet. Ouch! Okej. Polisen är nära oss nu. Blir vi träffad en gång till av ett tåg så är det kört. Nej, nu försvann polisen. Nej, jag dog! Fasiken! Nej! Okej, jag får försöka fixa till det här på något vis. Jag försöker bli bättre. Vad står det här nu? Vi har 34 coins. Oj, det är några här som skriver. Hej, får jag bli med och titta på dig? Okej. Hej på er alla. Vad roligt att ni också var här. Det är alltid lika kul att träffa er inne i Roblox. Okej, då trycker vi på play. Och innan vi kör vidare till nästa runda så tycker jag att vi kör... Dagens Roblox-selfie! Dagens Roblox selfie! Och dagens fantastiska selfie är tillsammans med Cutling. Wow. Okej. Då kör vi igen. Och nej, vänta här nu. Jag tror jag gör så här. Bonk. Jag dör.
eller dör och dör, jag blir tillfångatagen ska man säga. Så kollar vi om vi kan köpa någonting här. Customize. Ooh. Ah, vänta, man kan ju åka med en skateboard. Känner det? Owned. Hur? Equipped. Vänta, vad? Vänta, varför kan jag inte använda den? Okej, jag vet inte riktigt hur jag använder den. Game passes, vi gör det. Jära jära, boost. Oh, oh. Vi har jättemycket grejer. Vi kan uppgradera en legendary. Vi köper den här. Jag hade väl råd med den va? Eller hur mycket pengar har vi? Jag kommer inte ihåg hur mycket pengar vi hade. Okej, vi customize och så köper vi en sån där. Vi köper den för rare. Okej, open crate. Okej, de har inte släppt craten. Ah, de har liksom inte släppt den funktionen på spelet än. Vi kollar mer som finns här, karaktärer. Okej, man kan bli spindelmannen. Men hur tusan, varför kan inte jag varför kan jag inte equippa min? Jag hade ju tydligen en sån här skateboard eller hoverboard jag kunde åka med. Customize, eller hur? Own står det, att jag redan äger den. Ah nej, det är inte att jag äger den, det är att jag kan, okej, jag kan byta till att vara tjejen istället. Det är så det är, och det är helt gratis, då förstår jag, det är bara karaktären där. Men då gör vi så, då går vi tillbaks och så tar vi och, vi kan kolla, vad är upgrade? Okej, det var dem. Vi uppgraderar den då, vad kostar den? 500, okej, då kör vi igen! Nu jädrans, nu är jag tjej här helt plötsligt och du ska veta att jag är taggad. Hej då polisen, hej då, Blockstarters, here we come. Oh, nu känner jag också, ser ni hur sakta det går? Då är det det också som är skillnaden mot när man spelar i början till när man kommer fram en bit. Det är att det går mycket, mycket snabbare när man kommer fram en bit. Ja, vi börjar så. Dan, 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 snygg. Dan, dan, jag kan ta alla. Nej, vad dålig är. Den borde jag ta faktiskt. Okej, snurrar vi runt. Snygg där. Och jag kommer ihåg att jag spelar det här spelet ganska mycket på mobilen när det kom ut. Det här spelet är faktiskt ganska gammalt på mobilen. Då kom jag rätt långt. Jag var ganska duktig på det här ska jag säga. Och det får ni jättegärna komma med en kommentar nere i kommentarsfältet, som jag för övrigt läser i princip alla kommentarer. Så många jag bara hinner läser jag. Men ni får jättegärna skriva vad ert rekord i Blocksurfers är. Det kanske redan frågat er. Jag börjar bli glömsk, Tommy börjar bli glömsk. Men ni, jag är så jädrans uppspelt över bakgrunden här också. Eller min nya bakgrund. Nu ska vi inte prata om det, nu ska vi fokusera på spelet. Annars kommer inte det här gå bra, jag lovar det, det kommer inte gå bra annars. Okej, vi springer där. Woo! Hopp, hopp. Snyggt eller snyggt. Och den där tågen som kommer här, den ska vi ha. Honom ska vi ha. Wow, wow, kan man göra en kullerbytta? Nej, kan man inte. Oh, man kan dubbelhoppa. Ah, snyggt. Okej, jag hänger med. Jag hänger med, det är ingen fara här inte. Tomma full koll. Ska man ta ner eller uppe? Nej, jag tar ner det. Okej, wah, tja. Så ja. Okej. Jag skulle nästan kunna lova er att det här, jag är inte en sån som skryter va. Jag tycker att skryt kan man, det ska man inte hålla på med. Man ska vara stolt över det man gör. Man ska tycka att man är duktig på saker. Men just skryt är väl inte så jättetrevligt. Men nu ska jag skryta. Jag är inte så jätteduktig på det här. Jag har bara kommit upp i 737 kronor. Rackarns, jag skulle skryta. Ja, jag får skryta någon annan gång då, när det blir bättre. Så, skulle byta. Upp. Och hoppla hopp, ner, upp, tåg, sidled, hopp, och hopp igen. Här är Tommy, fortsätter springa, fan är jävligt cool. Och där ja, Tommy har långt blont hår idag, dagen till ära. Jag vet inte riktigt varför jag har det, men jag känner att det är väl roligt att ha det ibland. Och där hoppar vi snart igen, så är jag sidled, upp och ner, så har jag. Man ska kommentera sig själv, det är faktiskt det bästa man kan göra här i livet. Kommentera allt man gör. Nu borstar jag tänderna, aha, nu ska jag gå till skolan, göra läxor. Jag tror inte man skulle vara så populär i skolan då. Åh, vi kan hoppa över den här. Woho! Ej, fan, det kan vara bra. Woho! Underbart ju. Nu börjar det gå fort här. Nu börjar det verkligen gå fort här. Och jag försöker läsa, det är några som har skrivit kommentarer här. Nej! Så dog jag bara för att jag skulle läsa kommentarerna. Vilken buff här nu. Men hörni, tusen tack för att ni hängde med på den här videon. Och som vanligt kommer en ny, helt nysprudlande video imorgon. Så ni får inte missa den. Ta hand om er nu, så ses vi nästa gång. Ha det bra, och tjingeling.